Hej och välkommen till webbsändningen med gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Alvik och Ekumeniska centret. Du kan följa oss här varje tisdag klockan 14. Och det går bra att titta både direkt och i efterhand. Vi lägger ut alla sändningar på vår webbplats www.gemensamframtid.se. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för gemensam framtid och för Svenska Baptistsamfundet. I dagens program så har vi med oss Hanna Ekstedt som är musikstrateg för Missionskyrkan och i gemensam framtid och Ekumenia. Du som tittar kan skicka in frågor till programmet om det är någonting du vill fråga. Och då använder du e-postadressen live@gemensamframtid.se. Om du tittar direkt så kan du använda chattknappen i sändningsfönstret. Och om det är någon fråga som inte hinner besvara så tar vi upp den i nästa program. Men nu över till dagens gäst. Hanna, vi ska alltså prata om musik idag och det är ju inte vilken sorts musik som helst, det är inte Trackslistan eller Svensktoppen utan vi ska prata om församlingsmusiken. I gemensam framtid kommer det ju vara tre personer som jobbar med musik, det är du och sen är det Lena Wolfberg och Jan Mattsson. Just det, och han jobbar med brukssånger. Just det. Ja. Men vilka utmaningar är det som församlingsmusiken står inför nu i framtiden här? Jag ser att den stora utmaningen är att skapa delaktighet över alla åldrar, att skapa att församlingen känner att, det, att de trivs med gudstjänsterna och att man skapar en samhörighet i det. Är det alltså kanske, kommer vi kunna få se ett slut snart på den här debatten om orgel eller elgitarrer? Ja, men det är lite det är min förhoppning. Mm. Att nu har det varit mycket prat om detta och jag skulle önska att vi kunde lyfta frågan och se att det handlar inte om instrument. Det handlar inte om om man har trummor eller orgel, utan mer om vad det är vi sjunger och varför vi sjunger och vilken möjlighet musiken har i våra gudstjänster. Finns det några särskilda möjligheter som du tänker på utifrån läget idag och vad vi skulle kunna förbättra? Ja, dels så ser jag ju, det finns ju många församlingar som har musikverksamhet och många gånger kanske den är lite vid sidan av. Jag skulle önska att den verkligen fick plats i församlingen. Och att man kände att tillsammans så skapar vi musik. Och inte bara att man har en separat musikskola, till exempel. Mm. Det är ju många församlingar som har stort kontaktnät där, ja, med sina musikskolor. Vilka möjligheter, tänker jag då. Ja. Ja, det är kanske många församlingar som tycker att de är lite rädda för att se de här som en möjlighet. Mm. Hur kan man tänka? Hur man tänker då? Jag tänker nog att vara trygg med det man står för. Och våga vara en kyrka. Våga stå för sin tro i verksamheten också. Och de flesta föräldrarna som kommer dit med sina barn, de vet ju att de kommer till en kyrka. Så jag tror inte att de skulle lägga fötterna på ryggen och springa iväg bara för att man pratar om Gud någon gång. Utan det tror jag skulle vara helt okej. Mm. Men att prata om Gud och gudstjänster, vad kommer det för musik här nu i gudstjänsterna? Vad kan församlingarna få inspireras av framöver, tror du? Några influenser, jag tänker på om det kommer mer lovsångsmusik eller kanske den afrikanska musiken på frammarsch. Finns det några sådana? Jag tror att det kanske inte är någon jättetydlig trend på det sättet mer än att man försöker skapa en bredd. Och att alla måste göra någonting som man, när man känner sig trygg. Att, trygghet är någonting som jag försöker tänka mycket på. Att när man är i en gudstjänst så ska man känna sig trygg i att de som medverkar och leder har en sund tanke med vad de gör. Jag tänker, och det har inte bara med genre att göra. Nej. Utan om man väljer att sjunga en sång som kanske inte vanligtvis sjungs i kyrkan. Mm. Så vet man varför man gör det. Inte bara för att man vill vara häftig. Eller utan att man gör det för att man tror att den har ett särskilt budskap. Mm. Men där musik är ju helt klart ett ämne som berör. Och det kan ju vara ibland så att man får kritik för den gudstjänstmusik man väljer. Är det ett utsatt jobb att vara musiker i en församling? Ja, det tror jag. Det tror jag faktiskt. Dels så tror jag att musikens hjärta kanske är lite extra skört ibland. Man kanske i gudstjänstsammanhang är väldigt öppen inför ett skeende i gudstjänsten. Och att då direkt få kritik kan påverka väldigt mycket. Och jag vet många musiker som har lämnat just för att de inte orkar den kritikstormen som kanske kommer.
Och där skulle jag önska att varje musiker i församlingen fick stort stöd av pastorer och övriga ledare i församlingen. Och att, så att inte man blir så ensam i sin församlingsmusikertjänst eller musikledartjänst. Är det så att musiken idag lever lite för mycket kanske sitt eget liv i församlingen? I vissa sammanhang tror jag det kan vara så. Och vissa sammanhang inte alls. Nej. Det tror jag är väldigt olika. Mm. Just det. Men nu när det ska startas en ny framtid här, en gemensam framtid. Mm. Är det någonting som du skulle vilja göra som ni inte gör idag som musikkonsulenter? Jag tror att vi skulle vilja jobba mer med fortbildning och medarbetarträffar för alla församlingsmusiker som finns i Sverige. Vi är cirka 60 anställda idag inom vårt sammanhang. Många har småtjänster, kanske 20%, 22,5% eller 42% sådär. Och att kunna samla dem för att prata om gemensamma erfarenheter och fortbildningsfrågor och medarbetarfrågor. Det skulle vi vilja jobba mycket med. Mm. Och även när man kommer ut i tjänst första gången. Vad innebär det att jobba i församling och hur kan vi stötta? Mm. Det är sådana frågor. Förutom att vi också vill jobba med de frivilliga i våra församlingar. Det bygger ju trots allt på att vi har frivilliga musiker i våra kyrkor. Ledare och barnkörledare och organister och solister och körledare. Mm. Och de skulle vi vilja lägga ett extra fokus på också. Finns det många, tänker jag på, ledare som får dra ett stort lass själva, som ideella egentligen skulle kunna ta på sig? Jag tänkte på att de anställda får kanske spela alla gudstjänster istället för att... Min önskan eller min förhoppning, det skulle ju vara att alla som är anställda med att jobba med musik i en församling skulle ha ett team runt omkring sig med unga ledare, kanske föräldrar som inte är vana att vara ledare just inom musik, men att få utrusta nya ledare, det tror jag man skulle vinna mycket på. Så att inte allting hänger på en person. Det blir väldigt tungrot då. Mm. Men att utrusta flera. Just det. Ja, vi ska gå över till att prata från församlingen till den här kyrkokonferensen som ska äga rum i Linköping. För att det kommer ju finnas ganska mycket musik under den. Hur har ni tänkt kring musiken vid konferensen? Men vi har ju tänkt att försöka skapa en bredd. Vi vill ha allt från klassisk körsång till gospel till rockmusik till solister. Så mycket bredd som möjligt. Just för att det är ju många olika åldrar som är där. Mm. Och från alla våra sammanhang. Med olika kyrkobakgrund och olika gudstjänsttradition. Så vi försöker skapa en bredd. Samtidigt som det måste vara en enhet i det man gör. Det får inte bli för spretigt. Det är väl den stora utmaningen vi står inför. Vad är den röda tråden nu då? Konferensen? GF. GF är röda tråd. Är det någonting man inte... Oh, förlåt. Nej, men vi har ju utifrån de här strategiska inriktningsmålen. Mm. Som har varje gudstjänst. Första kvällen är det ju fest, välkomstfest. Och sen har vi bibel- och böntema på fredagen, trovärdighet på lördagen och uppdraget på söndagen i samband med ordination och installation av de nya kyrkoledarna. Okej, vad har ni hittat för trovärdiga musiker till det? Det är faktiskt så att då har vi med Robert Eriksson från Sävedalens missionskyrka. Mm. Som framför sånger från Bruce Springsteen-mässan. Mm. Är det någonting annat man inte ska missa i musikväg vid konferensen? Ja, på lördagskvällen är just hela den Bruce Springsteen-mässan tillsammans med Robert och Karin Kaleido. På fredagskvällen är det Ole Börrud i tältet. Och sen har vi en allsångskväll, stor allsångskväll med bland annat Thomas Boström och Peter Sandvall på torsdagskvällen. Mm. Plus att det är massor med övriga konserter och kafékvällar och program under hela helgen i Linköping. Man ska inte missa konferensen. Man ska helt enkelt inte missa den. Det blir bra. Ja. Mm. Vad bra. Vi ska säga tack till dig, Hanna. Och vi ska ta och avrunda programmet. Den här veckan har vi pratat om musik. Nästa vecka så kommer vi att ha påsktema eftersom det är veckan före påsk. Och... vi brukar avsluta varje sändning med att be tillsammans. Och idag så tänkte jag att vi skulle be sinnesrobönen tillsammans. Gud,
Ge oss sinnesro att acceptera det vi inte kan förändra. Ge oss mod att förändra det vi kan. Och ge oss förstånd att inse skillnaden. Amen. Vi ses nästa vecka. Tack för att ni tittade idag. Ha det gott. Hej.